Oj, oj. Det där är inte min. Utanför känner. Sådär. Min grön. Åh, det ser verkligen äckligt ut. Nej, jag är inte. Jo, det gör du. Så vanlig ut som Men vanlig. Så använder jag fortfarande kameran liksom. tack för ljus. Nej, jag tappade mig. Så. Nu. Då tänkte den här Bloody skrev. Det är så här, alltså. Det är, vet ni vad fake skinn är? Sån här. Ja. Så här. Fast det kommer inte använda nu för att Det är så här. Typ så skinn som är. Gud, vill du ta Det är så här, då man ska göra så här. Så här. Ja. Det är som så här. För det här är sånt här. Flytande blod så. Det här. Men det här är som krämigt mer. Och till det tar jag bara. Och vart det här finns att köpa på typ Partaj, det finns typ på nätet, ja det finns typ överallt, men ja. Så här blod. Och så för mig var det tänkt jag skulle ha så inte så här. Hej då. Det var locket som hamnade där. Får du något på de där? På vad? På de där? Nej. Bra. Kolla här. Man kan blöta det för vi har... Oj. Och så ska alla... Ja. Hur många år som var det? Gabi och Anton var tillsammans. Typ 4 år sedan. Typ 2 år sedan. Hon har ju varit tillsammans med Linus i 3 år. Nej, det har vi inte. Nej, jag måste... Men vad hette det? Typ 2, 3 år gammalt. Och sen vi kan lägga upp så här där vi... Vars vi köper så här saker. Eller kanske... Det orkar inte jag. Så här. Vad ska man göra så här? Här. Jag vill ta en sån här fin bild och säga. Så det blir så här. Nu sätter jag bara ut så här vart jag ska ha det så här. Här. Så. Ja, när jag har så här lite överallt i ansiktet. Och så här ska jag bara smätta ut så det ska se ut som lite så här uppskrapat skinn typ. Så här. Jag bara så här. Och så det här, det ska vara så här. Ja, det här känns riktigt äckligt att använda i ansiktet. Men det var för att det är så kladdigt då. Ja, så här. Oj. Så här uppe. Skinn. Alltså vi öppnar inte den nya. Vad nya? Alltså fake-skinnet, den nya. Ja. För att den ska bli... Ja. Det är väldigt slut. Det är ju nästan slut så. Ja, det där ja. Det kan vi öppna genom den nya.
Så. CP-kniv, som var Du säger att det är så här. Nej. Om du tycker att vi har typ så fula kläder eller någonting, för att vi har våra favoritkläder, för vi vill inte så när med smink typ. Ja. Alltså typ blod. Väldigt fint. Det ser ju klämma. Alltså jag bara pratar konstigt sist. Klämma. Har inte märkt det? Klämma. Det här är lite sånt här blod som inte är rinnande. Oj, jävlar. Kolla. Åh, det är så äckligt klötigt här. Nu måste jag harra min nacke. Ja. Jag måste bara säga låta det torka. Var så enkelt. Men det funkar inte så bra längre. Aj! Hände det? Ew! Alltså det svider inte, jag försöker få mig torka. Oj, det var för det på läppen. Vill du ha? Ja. Vill du ha? Nej, vill jag inte. Ska vi ta lite grann vad vi har? Om du undrar vad jag ska vara på... Man ska faktiskt verkligen använda vad heter det? Använda någonting på ansiktet för Det svider lite grann. Det här kommer aldrig gå bort. Det är stressigt. Och Fia tar bort det här i ansiktet nu. Ja, jag med. Okej, det var våran sminkning. Det blev inte till 100 miljoner så att vi sminkade bättre. Jag var lite stressad. Vi skulle baka av det. Om vi vill klä typ apelsin eller någonting så här, så man får lite gula i klädtömmen färg. För zombisar är lite så här. Och så för att man ska se, för att det ska se ut som att man har så här trasiga tänder, ta så här svart målning. Nu kan jag inte göra det för jag tar ställning. Så, men då hör man det bara så här, typ i kanten ser det ut som att den inte är så pisig. Nej, jag ska. Men hoppas ni gillade den. Ni kan så här typ till håret. Och jag ska inte vara zombie på Halloween. Jag ska vara docka.